Att jag fortsätter där borta bestämmer jag, för jag är allsmäktig bestämmarmannen. Okej, så att, då var det här borta hit då. Här, väldigt fint. Här tycker jag. Så att, vi kan börja här. Och nu ska man såklart mixa upp allting då. Så att, då borde man väl kunna, nej, det borde man inte kunna göra. Två. Det skulle funka för dem, men inte för de andra. Man måste ju ligga rak långa. Så. Guten Tag. Tre där. Två där. Skulle inte funka. Det bästa är att de går inte att vrida på i alla fall. Så de måste ju sitta på något sätt som är relativt logiskt. Så att man har den där. Man har den där. Den, nej, det får man inte med den. Om man har... Nej. Nej, där får man inte dra ett. Nej, det var ju taskigt av dem. Fanns det varit lätt att lösa den. Det hade man bara kunnat göra något sånt här liksom. Eller, nu kan jag inte visa för det går inte, men... man kanske gör något sånt. Alltså, nej, det skulle inte funka heller. Nästan dock. Om man kanske... Jag tycker inte om dem, alltså. Herre min gud. De måste ju ha... Okej, om vi säger att den måste vara där. Då kan det antingen vara ett hörn där som den går upp så. Och då måste ju den antingen vara... Ja, då måste den vara typ något sånt där. Vilket inte funkar. Det är hållet i alla fall. Det är man kanske går något sånt här lustigt. Vilket man antagligen kan. Ja, det kunde man. Bra. Nu kan man vrida på dem åt helvete med det, men... ja... Jag gissar på att man ska ha... Man skulle ju kunna ha något... Man tar ihop dem inuti den, men det känns som att man inte ska det heller. För om den ska vara in... Man skulle kunna sätta den så att den går så. Och så att den då blir något sånt, men då missar man ju lite. Om man sätter... Nej... Nej... Fyran där och trean där. Alltså nej, det funkar inte heller. Okej, den raklånga måste ju antingen ligga så den ligger så. Nej, jag måste inte alls det, eftersom den här kan ju stå där. Eller kan den stå så. Den skulle ju kunna stå något sånt. Men om den säger att den här är där. Då hade den kunnat vara något sånt här. Bara att den inte går in där och den hade inte passat och det hade inte funkat. Men ja. Sånt här då. Nej. Då får man inte med någonting egentligen. Gud. Ångrar, jag tycker inte alls om det här. Ja, frågan om man ska börja rita igen. Vi gör det. Vi börjar rita. Det blir kul. Sådär ja, gud. Det var inte så länge det tog, men ändå tillräckligt långt för att man skulle bli lite halvfrustrerad. Men ja, den här tror inte jag är så svår. Det ska man inte säga innan man försöker läsa den, men det borde ju bara vara att göra något. Sånt där. Ja, och då blir det med hold, ja. Så att nu gick vi hitåt. Vi går, eller man kanske kan läsa den där här. Nej, okej, vi går rakt fram, så att då borde det bara vara att göra samma sak fast åt.
Så åt andra hållet, så att något sånt. Yes. Nästa då. Och jag tror alla de här förblir lösta även när han byter håll sen på den. Om man typ, om man sätter den här och skulle byta håll, så skulle alla de här uppe vara fortfarande lösta. Så att, då är frågan den här blir, då borde man kunna para ihop. Så tänker jag bara, ja, nej. Kan man inte para ihop de två? Vänta, okej, okay, man gör så här. Om man gör... Hur ska man kunna para ihop dem då? Hur ska jag kunna visa min poäng? Om man har, säg den, sen den. Eller, för jag menar, det finns bara tre sådana. Man kan bara, måste man para ihop den och den, eller den och den, eller någonting. Och den här känns ju inte så svår, för att det är inte så mycket någon. Så att, man har trean där. Så har man trean där. Funkar inte. Man har den så. Den så. Nej, funkar inte heller. Man har den så. Och den så. Nej, det blir helt flabbelabab. Okej, man får med den här då. Om man så. Nej, det blir också lustigt. Nej, då måste man göra så här. Tre upp. Från där vi blir här då. Tre där och sen tre upp. Så när det blir något sånt här lustigt, och det går inte upp. Men om man tar och använder den här trean och annat, alltså, så man har tre... Det, nej, vänta, vänta, ja. Va? Trean där. Så. Sen upp med trean. Då måste man ju ha den, och den går ju så, men det går ju inte då. Så att om man har trean där, så har man två... Nej, funkar inte heller. Sådär, gud. Till slut, till slut, okej. Åh, nej. Känns som hela den här bryggan eller bridgen eller vad man kan kalla den, är bara gjord för att göra mig frustrerad. För det är bara massa sådana här. Jag måste bara kolla. Hoppas för guds skull inte är det. Nej, bra. Bra, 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 bra. Okej. De här var samma. Och... Tar man bort tre så kan man få en fyra där. Och då borde man kunna göra något sånt. Som... Nej, jag vet inte. För då får man ju en sån. Ja, gött. Är det bara den här kvar nu? Okej, man kan hoppa av den nu. Jag vet inte om jag tycker om det fel. Jag tycker den här är så lustig. Jag förstår aldrig vad de där pilarna betyder. Alltså, okej. Men jag vill ändå lösa den här. Jag känner att jag vill inte lämna den här olöst. Men det är ganska dumt, men två upp där, sen... Nej. Man kanske drar den upp så. Så att man den så? Nej, ja, då blir det helt... Vad stämmer, men de här blir helt åt fanders. Upp två. Ner den där. Den där. Då blir det då något sånt här kanske. Så nej då. De här stämmer, men den stämmer inte. Men om man tar bort den där. Så gjorde jag väl kanske då. Nej, för det passar inte den här. Okej, man tar inte två upp. Utan man tar en sån upp. Och då blir det ju en. Två där, fast då blir det också fel. Stämmer ens de här? Ja, de stämmer. Och de fel. Om man tar en... Om man tar en grön då. Om man tar den så. Då kan man ta den så, den så. Nej, men. Om man tar den så. Nej, vi tar två. Vi tar och gör det här. Så. Så. Av den. Då skulle man kunna göra något sånt. Och sen två där. Nej, då får man fortfarande inte med den nere. Hur ska man kunna få med den? Om man kör en liggande, om man kör en sån.
Sen en stående. Nej. Sen liggande. En tvåa och en sån. Då, nej, det var inte ens den med en. Så. Två upp där. Så kanske. Ja, okej. Okay. Så nu. Nu har vi separerat dem. Nej, eller bara separera dem här i en. Det är inte så att man kanske kan göra dem här i en egen liten ruta och sen separera dem. Så man typ gör något. Nej, man måste typ få med dem. Men tvåan här. Så, har vi med den. Alltså måste den vara med här och bli något sånt här typ. Nej, vad blir det fel? Varför blev det fel? Ah, blev fel. Okej, nej, varför blev det fel? Varför blev det fel? Så här. För då har vi ju den liggande, den så. Ah, alltså den får inte vara liggande. Nej, då förstår jag. Om man tar. Nej, om den tvåan står. Nej, då måste man få med den här. Så att. Den får ju ligga. Om man gör så då. Tvåan där. Nu kommer inte högre upp än så. Om man. Okej, den sitter så. Man vill inte ha ett hål där liksom. It's the hole that is the problem. Kall skänkan i grejan. Tittar han, tittar så lustigt på mig och när. Emil ska köpa sin lustiga pastej. Äntligen. Gud. Herre min lord. Det tog sin tid, kan jag påstå. Men nu när jag kollar på nu så ser jag inte ens svår ut. Men ja. Ja, avklarad. Nice, nu vill jag bara se om vi kan dra den här åt det här hållet så att vi kan. Vad är de andra åt det hållet? Vad kommer vi då? Nej, bara det. Vi drar något. Hur var vi? Nu har jag glömt vad jag gjorde. Jag gjorde något sånt här, tror jag. Ja. Oj, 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 vad det tog tid. Men jag hoppningsvis så spelade jag upp det för jag satt tyst och kollade liksom bara. Så att, var kommer vi nu? Absolut ingenstans. Ja, men det är ju tur att vi gjorde det här. Ja, men den här var ju utfall när den så att ja, då kör vi här då. Nu blir det förhoppningsvis roligare. Jag tror man kan göra så för det. Ja, de här kan man ju lägga upp som man vill, bara man separerar rätt. Här kan man också dra dem då, så att här ska inte dra till vänster sen då. Nej, ja, vi kör rakt framåt. Då borde vi kunna göra. Nej, hur får vi med den då? Där ska vi dela av. Så, nej, fan, jag hade den ju. Jag hoppas jag hittar den igen. Nej, så hade jag inte då, utan så hade jag inte gjort den. Ja. Okej, okay, Nej, det var ingen svår. Det känns som att det bara är drar rakt upp med det, men man. Man tar ju så där vägen också. Om jag så. Nej, hur ska man göra det här? Då är en. Så. Nej. Man gör. Den här var lustig. Så.
Och så. Nej, det får inte upp de två. Så då. Yes. Okej, okay, då borde man bara kunna bara se till så att alla. Och det är det som blir det jobbiga här, om jag sa. Inte så jobbigt. Här kan vi dra en. Här drar vi inte höger då. Ja. Så då måste vi komma på med det. Det är ingen svårt. För tanken att man ska kunna öppna upp den här sen då va. Så att, ja. Yeah. Kanske något, nej. Hur ska man dela det här? Okay, man måste ju gå rakt upp om man inte går så. Nej, man måste gå rakt upp, säger vi. Man måste ju dra den här rakt upp. Så kanske. Hur ska man göra den här? Om jag så? Nej. Om man drar något här hållet. Om man drar den så. Så det funkar ju liksom inte. Okej, upp. Så funkar inte. Så kanske. Ja. Och då borde man bara kunna göra så. Yes, så att nu är den här. Avklarar och borde bara öppna upp den här upp. Så att då ser vi vad vi kan göra. Då borde det vara att göra. Så. Och då öppnar den där. Okej, gött. Så att nu är den här öppnad. Och då borde vi kunna bara sätta ihop den här. Så att om vi drar den här till vänster här nu då. Se vilken det var nu då. Det var den här. Tror jag. Då får man väl göra något sånt. Där. Och då går allting till vänster och då borde vi kunna använda dem. För att timen där är för kort för man ska kunna springa ner på bron och det. Så man måste göra något sånt här. Och då borde vi bara kunna göra den här spegeln då. Så att då gör vi så. Och nu är den ihopkopplad med den och då borde vi bara gå tillbaka dit. Och sen så drar jag upp den så att den går dit. Det borde funka. Kanske, jag vet. Bam ba ba dam ba ba dam bam ba. Det gick ju fram nu, har det gjort det nog. Här ska vi ta till vänster någonstans. Här ska vi ta till vänster. Och snart där. Okej, okay, så att vilken är det vi ska göra? Den här som man ska dela ihop då så att det blir rätt. Nej. Så. Hur ska man försöka dela ihop den nu då? Så. Nej, den där blir helt lustigt. Hur ska man göra? Om jag så. Då måste man ju på något sätt. Så. Yes. Gött. Och då borde man kunna möta de här. Förhoppningsvis. Yes. Så, och sen så drar vi bara den. Och in. Sen gör jag så. Ja, det är bara så. Och sen upp. Sådär, nu kommer jag ändå så snart, men det är ju kul med. Sorry, så att då får vi se om vi kan hitta på den här igen då. Hur gjorde vi det? Vi gjorde kanske något sånt här. Ja. Sänker jag, det kanske inte ens behöver göra längre. Nej, det blir inte roligt. Så att, ja, det här blir nog det slutar igen. Sista delen för det här avsnittet. Nu kan jag inte prata igen, jag har tänkt för mycket. Det här blir slut på det här avsnittet, det jag fick säga. Så att, ja, jag hoppas att ni har tyckt om det här. Och om ni har det så tryck gärna på gilla. Och har ni inte prenumererat så gör gärna det. Syns vi i nästa video så ha en fortsatt trevlig kväll. Hej då!